Oh, oh, what the fuck? What the fuck? What the fuck? What the no scope fucking Nu är jag läskigt träffar något. Det var trött och kåt. Ja. Och så är jag trött och kåt. Ja. Du lär. No, till lär. On your right, right, behind you. That's right. Yes, very good. You can see you. You can see you. So mad. I'm going to go to the box. Jävlar. Schleinen. Ich habe eine Pistole, Achtung. Was that good? Mach go. Tias, can you say this? Jag är en bug. Oh no, Scott. Du är en bug. Men du behöver assist, nu har du inte 30. Nej, varför sa du inte det innan? Du dog ju alla ju! Det är det ni smoker, skjut smoker snabbt! Oh, nej, ja, nej! Nej! Åh, men! Vad är det här? Jag vill inte säga snåren! Är inte du allvarligt lyssna på honom? Det är det bestämt du kan göra. Akta bakom mig! Är inte du allvarligt lyssna på honom? Det är bestämt du kan göra. Vad gör du? Sitter du och visar tuttarna? Ja.